När jag nu ska berätta om skräddaren Hugo Winroth så ska jag börja med att berätta om hans farfars far smeden Petter Winroth, född 1796, som flyttade med sin familj från Rydöbruk till Skrea. Flera av Petter Winroths söner och sonsöner blev också smeder. Han och sonen Erik Magnus medverkade med allt smide vid byggnationen av Skrea kyrka. Petter Winroth tillverkade kyrkegrindarna. I den ena av grindarna har han ristat in 1857 PWR. En av sonsönerna, Sven Elhoff, arbetade i smedjan i 17 år men tog sedan anställning hos en mösskräddare. Så småningom startade han 1881 eget skrädderi i Skrea. Hans son det var Hugo Winroth, som började hjälpa sin far i skrädderiet som 13-åring. Han fick börja med enkla göromål som att kasta om sömmar, sy i knappar med mer. Så småningom blev han anställd hos skräddar Pettersson i Ätrafors, en mycket skicklig yrkesman. Efter tre år där gick han på Skandinaviska tillskärarskolan i Köpenhamn. Och den 25 april 1926 fick han diplom och den 1 maj samma år startade han Hugo Winroths Herr och Damskrädderi i Skrea. Hugo fick mycket att göra, lite för mycket tog han på sig. Han arbetade sena kvällar och ibland även nattetid. Snart hade han en gesäll och även hustrun Elsa arbetade i skrädderiet. Skräddare sitter ju på bordet med benen i kors, vilket kan se lustigt ut, men det är egentligen mycket bekvämt. Man har arbetet i knät och på bordet och man har belysningen nära. Förr var tygen ofta mycket tunga och kraftiga, och särskilt till uniformer var det kraftigt tyg. Under flera år sydde man på anbud till SJ busschaufförer, från Tvååker i norr till Oskarström i söder för tullen från Bohuslän till Halmstad till polisen i Falkenberg tills staten övertog polisväsendet. Poliserna skulle ha en kostym och ett par byxor per år och en rock vartannat år. Under många år hade Hugo två gesäller, en byxsömska som arbetade hemma samt Elsa i skrädderiet varför man också hade hembiträde. Det var mycket handarbete, men 1938 hade han köpt en tysk symaskin, Paf som användes främst för pikering och för att kasta om sömmar vilket underlättade mycket. En av de sista e-cellerna var Leif Menfors, en systerson till Elsa. Leif började som lärling redan i 13-årsåldern. Förr sydde man ju gylfen med knappar och knapphål, men Hugo uppdrog åt Leif att räkna ut hur man skulle sy i en dragkedja, vilket han lyckades bra med. Leif gick senare vidare till tekoindustrin, blev bland annat designer och företagsledare för ett hundratal anställda. Hugo visste att hustrun Elsa var ovärdelig för honom, duktig, solidarisk och skötte mer än han kunde begära. Hugo var också politiskt intresserad, bland annat ledamot i stadsfullmäktige och nämndeman. Hugo Winroth slutade inte arbeta vid pensionsåldern. Konfektionen hade sedan länge tagit fart och det hade blivit lugnare med skrädderiet. Men han hade sina stadiga kunder som ville ha skräddarsytt. Den sista kostymen sydde han till sin 80-årsdag. Han hade magrat och han sa, ”man behöver ju inte se ut som en schatte när man går till doktorn”.